Hörrni, grabbar. Visst, det ska bli skitkul att spela fotboll med företaget och så, men Claes... Kurt. Ja, Kurt. Ska han verkligen vara med på det här? Kurt från Sälj. Ja. Kurt från Sälj. Mm. Alltså, om inte han kan hålla sig på samma nivå som vi spelar i våra... Kurt! Hej! Hej! Vad roligt vi ska ha det i helgen. Bra där. Kul. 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 Då så, välkomna till Icelanders IKs träningsläger 2014. Det kommer vara hårt, det kommer vara intensivt, det kommer vara tufft. Och 2011 vann jag den här på samma kriterier. Det kommer att gå bra, vi kommer att vinna allting. Jävlar! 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 Du ska komma här, du ska sända målen. Du ska komma här och så... Och du ska komma här! Alltså, Kurt, kolla på honom. Ja, jag vet. Men alltså, vad gör han här? Ja, det undrar jag med. Ja. Jag kollar på honom. Hörde, vad bra jag tycker att vi var idag. Fotboll är inte din grej, Kurt. Nej. Va? Har du provat orientering? Nej. Kurt, sanningen är den. Du är dålig på fotboll. Men det gick ju fan bra. Har ni sett Pelle och Knut? Kurt, menar du? Ja, just. Och vem fan bryr sig om vart kö... Morgon! Morgon! Tjena! Frukost. Har du sett Pelle? Nej, jag har varit ute och orienterat hela morgonen. Man kanske åkte hem. Du, ska vi inte testa lite orienteringen? Din jävla kåta! Men nu hörni, när ni har plats i laget, då kan ju kanske jag med. Nej, jag tror vi klarar oss. Mm, ja, vi... Ja, vem behöver en målvakt liksom? Det är lugnt. I magen. Men passa tillbaks bollen! Jag klarar det inte, jag måste på toa! Tjuff! Alltså det här stämmer inte. Ja, vad fan är de? Jag har ingen aning. Alltså Kurt, du såg hur han såg ut när han satt vid sidlinjen. Ja, det... Helt galen. Thank you.
klarar mig fan bättre själv. Ja, det. Jag klarar mig fan bättre själv.